Ja, då är det dags ut på motorvägskörning i halt väglag. Och för detta har vi valt E4 genom Stockholm, eller mot Stockholm i alla fall. Och här är påfarterna, oavsett vad man kör, påfarterna kan vara riktigt hala. Och de här som kör ute på motorvägen, de kör ju hög fart. Så då får man försöka komma liksom lite mitt emellan. Men den verkar ta det ganska lugnt, den här lastbils. Och det verkar bromsa lite där borta. Så att ni ser, nu kör vi 60 km i timmen. Och det är det här tempot. Det är ju egentligen en 110-väg. Men här tar vi det lugnt och försiktigt. Så ska vi komma ut. Och sen så får vi försöka hålla avstånd. Vi hade faktiskt idag en stor trafikolycka på en annan motorväg. Där det ställde sig en lastbil på tvären och den vägen blev avstängd i båda riktningarna hela eftermiddagen. Och ni ser här nu också att det är ju flest som har kört i det här körfältet. Och det kan vara ett tips det liksom när det är vinterväglag att köra där de flesta har kört. Vilket ju faktiskt innebär att det har ju funkat då för de flesta. Och här tänkte jag att vi skulle prova att köra av. Och här har det då inte så många kört av. Och det ser vi också att avfarten här är ju full med snö. Och vi vet egentligen inte hur halt det är i avfarten. Så att ja, titta bakom och se att det ser lugnt ut. Och sakta in i god tid. Så att det kan ju vara så att du kanske är första bilen som kommer till det här. För det området där vi körde i, det kallas ju faktiskt trots allt för, ja, på lite fint språk så kallas det för retardationsfält. Men vad det innebär helt enkelt är broms, alltså sakta infält eller sakta in yta. Vi ska bara passera det här stället så att vi kör av. Här har man ju till och med satt dit en gupp. Så att vi ska köra på lika smidigt som vi körde av. Märkte det att jag blinkar väldigt tidigt. Och det är precis samma sak nu. Jag redan nu när jag inser att det är en motorvägspåfart, så faktiskt redan här kan man tycka är väldigt tidigt. Men det är bara det att de som kör ute på motorvägen har lättare för att se oss om vi kommer blinkandes eller inte blinkandes. Sen är det ju så att vissa påfarter blir ju ett eget körfält och då kan man bara ta bort blinkersen. Så, då ska vi försöka komma överens här. Så, lugnt och fint. Små, fina, försiktiga. Både var mjuk och fin med gaspedalen, var mjuk och fin med ratten. En känd gammal racerförare, förerska, en tjej. Hon sa något väldigt bra en gång i tiden. Hon sa att man ska köra som man har ägg under pedalerna. Alltså mellan foten och pedalerna. Så att man trycker mjukt och bromsar mjukt. Man jobbar så mjukt som möjligt. Det är därför det är viktigt med avstånd. Vägen här verkar ju ganska så uppkörd. Bara lite grann kring det, för jag har varit med om ett antal situationer med elever och faktiskt också ett antal körprov där man har lite misstolkat det här med körfält. Då är det så att om vi inte tänker oss att den här vägen skulle bara vara snö alltihopa. Kritvitt. Tjoff, ser ingenting. Vi ser inga linjer, det gör vi egentligen inte nu heller. Men nu kan vi ju se att vi följer de flestas, alltså där de flesta har kört. Då är det så här att definitionen på ett körfält är ju väldigt tydligt. Det är ju då att man har de här linjerna som hjälp. Men det räcker bara med det enkla faktum att det får plats 2 bilar i bredd, 2 körfält, 3 bilar i bredd, 3 körfält.
och så vidare. Och som ni ser nu så är ju mittlinjen ganska långt till vänster. I den här snösträngen som är snölinjen mellan här så verkar det som att körfältslinjen ligger långt till vänster där. Så egentligen för om jag skulle ligga mitt i körfältet nu så skulle jag egentligen vara placerad ungefär här. Men det är ju bara dumt att sitta och köra där det är snö om jag kan välja att köra där det inte är snö. Så tänk till där så att du inte bara tänker att jag måste hålla någon speciell fil eller körfält. Utan du ser här nu, bilisterna har kört på detta viset, även om de är väldigt nära och på också kantlinjen. Så har det fungerat för kanske 100 000 bilar idag att köra här på detta viset. Så kommer det antagligen, ni ser att nu var jag ju med högerhjulparen i avfarten egentligen. Men det är så, de flesta har kört och det har funkat för dem så funkar det för oss. Så bli inte rädd och gör inga snabba styrningar bara för att jag ska undvika att köra på någon linje eller något i den stilen. Utan försök att se liksom, hur har de andra kört, hur har de placerat sig och så följ det så gott det är möjligt. Jag tryckte den bilisten på bromsen och det betyder att jag måste härifrån agera för jag vet egentligen inte hur halt det är. Så jag tryckte också på bromsen. Nu är det så att här kommer ett körfält till och det kan vi se på skylten i luften. Eftersom på den här gröna plåten, skylten i luften, så är det ju faktiskt 3 pilar som går rakt fram. Och då är det så här att eftersom den här hastigheten på den här vägen är snabbare än 70, det vill säga det är en 80, 90, 100, i detta fall 100-väg. Så är jag tvingad till juridiskt att byta till det högraste körfältet. Och en del är med på det, vi ser någon blinkar över. Där kom den också och hängde med på det. Och den här bilen i mitten sitter och kör på, vet inte riktigt hur den ska välja. Och då får man ju helt enkelt, nu var det lite, om vi säger att det skulle vara lite mer snö här då får man helt enkelt sänka farten. Men det är så att är det 80, 90, 100, 110, 120 väg och då fler körfält som går åt samma håll så är det lagstadgat att du måste ligga i det högraste av dem. Inte givetvis om det körfältet längre fram blir en avfart. Längre fram, det är i alla fall 500 meter. Så har vi bara definierat den grejen också. Så verkar som den här kör väldigt, väldigt långsamt. Och då kan man ju misstänka antingen kanske det är problem med lastbilen. Eller någonting, vad vet jag. Så jag får lov att välja ett annat körfält om jag får avsikt, som den lastbilen gjorde, köra om. Så fort man har gjort den omkörningen så ska man välja högerkörfält igen. Så vi ser väl här om vi kan göra en liten ompassering av den här lastbilen. Titta, blinka, låt blinka en liten stund. Kika att det är okej att styra lugnt över. Kommer ni ihåg att jag sa det? Inga snabba ryck. Utan lugna rörelser. För som sagt, vi kan köra på, man vet inte alla gånger. Man kanske kör på ren is. Och börjar styra tvärt då kanske det är det sista du gör. Här var det lite skumt för det var en lastbil som var stillastående till höger om den här lastbilen. Det var därför jag gick lite till vänster för att ge lite utrymme för lastbilen som nu var här. Som vi kör om precis. Och när vi har passerat den här röda bärgarbilen så ska vi se om vi kan byta till höger körfält igen. Kolla. Där blinka. Kolla igen. Och lugn fin styrning över. Återigen får vi reda på att rakt fram är det 3 körfält och vi ligger i det högraste av de 3.
Och det är faktiskt väldigt trevligt. Och det är också då juridiskt rätt. Undantag då, om man vill ligga i mittkörfältet, bara körfält, vägar som är högre än 80, ja då är det ju, eller just det, 80 eller högre, förlåt, snabbare än 70 helt enkelt. Så är det då i samband med att det högerkörfältet blir en avfart kanske. Omvänt då så blir det också därmed förbjudet att köra om på höger sida när det är, och nu är det en 80-väg. Innan var det 100. Så är omkörning på höger sida förbjuden. Ett par undantag där finns. Då heter det i lag: i samband med avfart så får man göra en ompassering, omkörning på höger sida. I samband med köbildning får man också göra det. Och ompassering på höger sida blir också OK om det är 70 km/h eller lägre. Självklart underförstått då inte snabbare än 70 då. Så låt säga att vi skulle köra på en 70-väg och de till vänster om oss kör i 60. Då får jag göra en ompassering till höger om den. Omkörning på höger sida. Bara att jag själv inte kör fortare än 70. Så det är en jättestor skillnad på alltså lagen kring och om placeringar på vägar. Det måste inte vara motorvägar bara, det kan vara andra vägar. Men hastighetsskillnaden är dödtydlig. Att det är jättestora förändringar om du kör på vägar som är upp till och med 70 km/h eller motsatsen då 80 km/h eller snabbare. En jättestor skillnad på lagen kring placering. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Och nu är det precis vad det kommer till att bli. Och här har man satt 70 om 500 meter. Varför har man satt om 500 meter? Jo, för att man inte vill att folk ska tvärbromsa. Det är 70-skyltarna och då vet man om att lite längre fram så har man möjlighet att sakta in i lugn och ro. Och det blir mycket lättare för omgivande trafik. Ett ganska vanligt missförstånd är att om man ser en sån här skylt med alla grejer till höger om så tror man att högerkörfältet bara går de här Norrtälje, Danderyd, Täby. Men det är inte så. Det var inte designad så, den pilen, utan den var ju rakt fram och höger. Så det betyder att detta körfältet går rakt fram och höger. Men vi ska bara rakt fram. Som ni ser så kanske till och med lite grann hör så brummar det. Och det hänger ju upp att vi kör faktiskt med högerdäcken på kantlinjen. Men det är ingenting att bli uppstirrad över. Utan det verkar som de flesta har just gjort det. För annars skulle jag ju spontant ligga längre till vänster. Och då stämmer det ju inte med de som är till vänster om oss. Då kommer jag ju dö nära dem. Vilket i sin tur är farligt. Och som ni ser nu så kommer detta körfältet att fortsätta rakt fram. Men man kan också svänga av till höger. Och då måste vi försöka hitta så att vi inte råkar köra av. För att det är ju det här som jag sa innan. Om det blir en avfart så ska man inte ligga i den. För det är ju inget körfält, det är en avfart. Körfält är ju något som fortsätter. Avfarter, det svänger av. Jag såg vi det att bilen som var till vänster om lastbilen fick bromsa. För att den individen märkte att det antagligen släppte däcken. Så att
den individen fick trycka på bromsen. Och det kan faktiskt vara så, om man tar lite mer avancerad bilkörning, så kan det vara direkt farligt att bromsa i en kurva. Nu är det inga sådana här jättehöga hastigheter, men att bromsa i en kurva, halt väglag, det betyder helt enkelt att när du bromsar trycks ju motorhuven ner, då åker bakvagnen upp. Och då är risken för vad man kallar för en överstyrning, bakvagnssladd, mycket, mycket större. Det är mycket större risk då för det. När jag nu var inne på två nya ord här, eller två nya ord. Ett nytt ord, så ska jag säga två nya ord, så ska jag säga. Då har vi två ord, och då har vi understyrning och överstyrning. De är motsatser till varandra. Understyrning, det har ofta fordon som är framtunga, framhjulsdrivna. De får en tendens att om de kör av vägen så kommer den största tyngden att vilja gå först. Det är ungefär som om du skulle kasta en påse med ett äpple i. Då kommer ju äpplet att dra påsen framåt genom luften när du kastar den. Det är inte så direkt att påsen kommer först och sen äpplet i påsen. Det skulle se rätt lustigt ut. Vilket innebär helt enkelt att det är ju då en understyrning egentligen när du kastar ett äpple med en påse i. Och det är det som händer helt enkelt om man skulle komma för fort. Till exempel om jag skulle kört av här, kommit för fort. Den här bilen är framhjulsdriven och den är framtung. Då skulle den vilja gå mer rakt. Och även om jag styr, och det är därav ordet understyrning. Det vill säga bilen styr mindre än det du styr på ratten. Den understyr. Motsatsen överstyrning, ofta bakhjulsdrivna bilar. Ofta baktunga bilar. Och då blir ordvalet helt enkelt överstyrning. Helt enkelt att bilen styr mer än vad du styr på ratten. Och där har du då överstyrningen. Ska vi se här om han ska på eller inte. Men han verkar ju vilja... Nu börjar det bli lite rörigt med körfälten. Körfältslinjerna är ju helt borta. Och då får vi ju helt enkelt bara tänka så att nu kör vi där det ser hyfsat uppkört ut. Och så tittar vi i luften och ser att det går 3 pilar rakt fram. 3 pilar betyder 3 filer. Och det går en till höger. Det ska vi inte. Vi ska nämligen fortsätta. Så då ska vi inte ligga i det högraste körfältet. För den försvinner. Kommer du ihåg att jag sa det innan? Det är alltså ingen idé att ligga i ett körfält som inte går dit du vill. Utan det högraste körfältet som går dit du vill, och för vår del vill vi ju rakt fram. Så ska vi av något som heter Helenelund. Och då ska vi hitta den avfarten. Så, det är inte lätt att se nu på grund av snön. Trycker extra hårt, nej det vågar vi inte, vi har trafik bakom. Nu är det jätteviktigt, man kommer jätteförsiktigt fram här. Vi ska då ta oss till vänster. Vi närmar oss något cirkulationsplats liknande, men det är det inte eftersom det inte finns en skylt om cirkulation. Däremot så är det en väjningspliktsskylt. Och ibland kan man se i sådana här situationer att folk har kört rakt fram, alltså rakt in i själva mitten. Varför det då? Jo, man har drabbats av något som kallas för fartblindhet. Fartblindhet är helt enkelt att du inte känner hur fort du kör. Och är det då dessutom som nu halt, ja då kan det ju vara så att du kan styra hur mycket du vill. Bilen går ändå rakt fram. Kommer du ihåg vad det kallades för? Var det en under- eller överstyrning då? Då var det en understyrning. Så att... Ska vi se om jag kan lite längre fram där det inte blir något farligt visa lite grann det där. Så att här till exempel, vi säger nu att vi kommer nu för fort in, vi ska in vänster på den här gatan där. Vi säger nu att jag kommer lite för fort in. Ska vi se hur det kan se ut. Och det är inte bra. Så nu visar jag hur man inte ska göra. Vi bromsar för sent. Oj, här ska jag in. Och sen så styr jag för fullt och så märker ni att
Oj, oj, oj. Vi håller på att gå rakt in i, upp på trottoaren. Nu höll jag det precis på sån nivå så att det inte skulle bli farligt. Men ni märkte att jag styrde, jag vet inte om ni såg det, men jag styrde mycket på ratten. Bilen styrde knappt något. Där hade vi det som kan stå för understyrning. Det var bara en liten snabb demonstrering så. Eller demonstration heter det. Och vi ska ut på motorvägen, det vill säga vi ska till höger. Och här har man alltså då lagt ett övergångsställe till en busshållplats. Inte jättealltid kanske, då får man ju ta med riskmedvetenheten och riskbedömningen. 80 km/h står det där. Jag kan väl säga att det inte är jätteaktuellt med 80 km/h här. Kör just nu i 55 och vi vet inte hur halt det är, så det är faktiskt så att vi behöver sakta in. Ska ju anpassa sin hastighet till rådande omständigheter. Så normalt sett så kanske man skulle kunna köra betydligt fortare här, men det går inte. Och visa tidigt att vår avsikt är att komma ut på stora vägarna. Kan jag också säga till vänster om bilen, och nu kör vi på den, och till höger om bilen är det en tjocksträckad linje. Vad berättar den egentligen för oss? Ja, den berättar faktiskt att det är en påfart. För hade den linjen varit en tunnsträckad linje, då hade jag visst vetat om att det hade varit ett körfält jag kunde fortsatt i. Nu är det 80-väg. Vad innebar det nu då när det gäller placeringen? Ja, då var det ju lagstadgat att ligga till höger. Det är lite varierat kring det där, men kunskapen kring det. Men så är det. Jag tror den där bilisten hörde mig. Känns nästan så. Och då ska vi se här. Då har vi alltså 3 körfält som går rakt fram, 1 inte. Så förslagsvis så ska jag ju då ta mig härifrån. Och då får jag helt enkelt sakta in och komma in bakom den här, eftersom jag ska ju inte av här. Skulle jag det, så skulle det vara okej att köra om den här bilen på dens högra sida, eftersom det är i samband med avfart, trots att hastigheten är en 80. Det är alltså trots att det är en 80-väg. Det hade ju annars bara normalt sett varit okej på 70-väg. Så där har vi de här skillnaderna, de är jättemånga, mellan just placering på en 70 jämfört med en 80. Det vill säga hastigheter upp till och med 70 är det på ett sätt, och hastigheter från och med 80 och uppåt är det på ett annat sätt. Så det gör det att nu vet jag om att här kommer en påfart, och den påfarten blir ett eget körfält. Den måste inte jag köra in i nu. Här kommer en påfart på högra sida, och den kommer att bli ett eget körfält. Eftersom det är 70 här nu, som ni passerar där, 70-skyltar, så kommer jag inte vara tvungen att ta mig till höger, vilket jag innan var. Där det var 80-väg. Så vi har många skillnader på det där. Och är det så nu att jag skulle vilja fortsätta rakt fram hela vägen och kanske följa, vi får skyltningar här framme. Låt säga att jag skulle vilja följa skyltningen till Helsingborg-Göteborg. Ja, då skulle rätt placering vara till vänster om oss. Det vill säga det högraste köpet som går dit vi vill. Det är ju där den lätta lastbilen kör nu. Det är den högraste filen och körfältet som går dit man vill. Och kör den i lägre fart, så får jag ändå köra om den på höger sida, så vidare inte kör fortare än 70. Just på grund av att det är 70-väg så får jag göra den ompasseringen. Hoppas ni hänger med på det här, för det är jättevanligt att individer och personer som är ute och kör bil som gör fel på det här. Och det är faktiskt förbjudet så långt så att det är böter
vill minnas att det är 1500 kronor i böter. Det är också ett ganska vanligt fel nu för tiden. Eftersom bilar har ganska komplicerade ljussystem så slutar det med att folk inte riktigt vet alls hur de fungerar. Så då kör de med släckta bakljus istället. De vet ofta inte om det. Ja, vi ska väl ta oss vidare inåt här. Så då byter vi ett körfält till höger. I detta fall kunde jag väntat eftersom här kommer ytterligare en påfart. Så det var kanske lite onödigt egentligen. Nu är det ju lugnt i trafiken som tur är. Ja, med detta hoppas jag att det varit tydlig om och kring både nu så händer det nya grejer. Nu ska bussen ut här framme. Och det måste jag planera för nu. Jag hann se att den blinkade. Det är ju den som ska lämna företräde. Men jag såg att den blinkade och då måste jag börja agera så långt i förväg. Alltid händer det någonting. Välkommen till trafiken. Stort lycka till!